Just det. Hallå allesammans som ett sprek ny video på kanalen. I den här videon har vi tänkt bara använda pistol. Och vi kommer göra det här med Lukas. Hej Lukas. Ja, hallå. 5 seconds to the Vi kommer release landa. point. Vi kommer typ landa här bara för det här är ett bra ställe. Battle Royale. Stay alive to keep your Vi får så squad här in the pengar, fight. loot och sånt. Men vi kommer inte ta upp vapen bara för... Alright, soldier. Ja, just det, Mark vi a ser drop point for your pistolen. squad. Så det här kommer vara roligt. Nummer 1 då, bara får vi använda nästan hela matchen. Vi ska få en loadout. Moving. Enemy dropping into the AO. Marking your dog tag. Move to resecure it. You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive. Hur fick de? Hur skönt fick du dem? Eller en. Same thing, right? Enemy counter UAV Vi is får active. loota, men vi får typ inte upp den här kemeran som jag gjorde. Men jag får inte använda den bara för det skulle vara fusk. Så vi får liksom loota och ta AR-ammo, men vi kommer inte kunna använda dem bara för vi måste använda en pistol. Se om det hur det här slutar. Lukas, vad Our står counter det? UAV is active. Det skulle vara lite sjukt. Jag sa att vi gör en låg med loadout. Det gick väldigt mycket snabbare. Vet du? Eller... Jag snart låg med loadout. Enemy UAV active. Jag gör med loadout. Kom. Just det, inte det. Det ska ju vara någon hemlig bunker här inne, eller? Ja. Jag drar den. Drar den. Drar den. Ja, vi köper bara loadout. Ge mig pengar. 25 are still active in the AO. Ge mig pengar bara. Pengar. Enemy UAV overhead. Förlåt om jag låter dåligt, jag åt en isglass. Det var därför jag kunde prata. Fråga inte varför jag äter en isglass nu. Varför äter du en i? Det är konstigt, okej? Ja, den är på taket, jag såg det. Ja, Och vi kommer använda ett vapen som heter Mac 10. Eller, det finns inget vapen som heter Mac 10. Men Gas is moving. det är X13 auto. det ser ut som ett SMG, men vi lovar det Enemy är UAV SMG. active. Alltså, kolla på vapnet. Det ser inte ut som en pistol, men det är en pistol, jag lovar. Det är en full autopistol med de största attachmentsna. Och den är väldigt bra faktiskt. Ja, vad ska vi göra nu då? Jag tänker vi pushar hit bort. Your team is in the safe zone. Vi kan då för skäver. Nej. Vi drar för nära. Ja, vänta, jag måste bara... framme. Det är lite bra. Ja, vänta, det är inte bra. Är många folk med? Pusha. The enemy lost track of you. You're safe. Hostile UAV in the area. Och tips Be är att advised, droppa UAV is allting exiting innan the man tar AO. upp. Droppa alltid ert ammo innan ni... Jag råkar ta. Alltså jag råkade, jag lovar. Jag droppade ammo men jag tryckte fel och drog. Enemy UAV overhead. Att han full-rusher där var inte det smartaste playet. Full-rusher han på riktigt. Åh, vad är det på? Oh my god! Oh my god, det är min på riktigt. Jag landade in på loadouten. Oh my god, det var Jag måste faktiskt lägga ner en där! Your squad mate is redeploying. Well done. Jag lever. Hade folk på lovet den som campar eller? Ja, ska man säga. Det här kommer inte vara så roligt. Får bara med en pistol. Fighta med här personerna. Hostile UAV in the area. Paket.
Men X12 är OP. We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink stations and secure their intel before they go offline. De kampar. Kampar dem. Därifrån. Ja, jag går på taket. Är de på taket? Nej. Enemy UAV active. Jag gillar inte det här. Jag gillar inte alls ligga så. Det är till lag. Hostile counter UAV overhead. You have reinforcements inbound. Ja. Prenumerera gärna på kanalen. Jag vet att vi tjatar mycket, men det är viktigt för oss, okej? Snälla prenumerera. Vi vill gärna ha 100 prenumeranter detta året. Snälla prenumerera på min kanal. Det är helt gratis och ni kan ändra när som helst i framtiden. Så snälla. Enemy here. Vänta, han använder också en. Ja, men också en M13. Eller, ja. Ja, han använder exakt samma som oss. Nice, man. Jag tror det. Det var en sån där granat, eller sån där. Så. Ja, vad gör vi nu då? Jag vet inte. Gas is closing in. Jag är våra vapen, så... Kan jag få gå så, tack. Jag är våra vapen, så vad skönt. Och vi dödar dem här. På något vis gjorde vi det. Du har till helikoptern, eller? Ja, jag behöver lite plates. Head to the safe zone Har now. du ingen plate? Ja, jag är typ inga plates, alltså. Ja, vi dog förra gången. Ja, det är sådär. Jag vet inte hur mycket jag... Eva? Vad är min riot shield? Min riot shield! Vad är min riot shield? Ja, det är folk här, så ska vi landa Ja, här. den är tillbaka, Ja. Lukas. Ska jag se vad som hände? Extract whatever intel you can. Ja, säg. Time's running Det out. var jättebra. Nu ska jag se vad som hände. Ja, säg. Jag råkade mäntla på sidan av helikoptern och jag satt fast där. Oh, det är inte så nice. Du känner gå förbi vägen. Det är skit. Lovar, jag är inte noob. Jag glitchade fast på den. Jag förstår känslan. Enemy resecured their network. It's Det är over. en känsla, det är på riktigt. Ja, men det är så himla tråkigt. Det är liksom... Men ändå hur vet du känslan? Det har aldrig hänt dig. Nej. Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Hostile UAV in the area. Får de pusha där? Pusha då. Ja, det gjorde de. Mark the target. Nej, jag får hjälp. Jag kommer till... Det är lugnt. Det är för på taket, se till mig. You're in the top 10. Nej, Well done. GG. 25 remain. Alltså, pistolen är svårt att använda, hörni. Det är inte så enkelt som ni tror. Ja, men tanken lägga ut detta, jag vet inte. Det blir inte så jättebra, Alltså, men... tack för att ni kollar på videon. Se er i nästa. Hejdå. Hejdå. Is about to end.